Tjolihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen, för att det är det mest helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni göra? Då får ni skriva en kommentarsfält helt enkelt. I dagens video ska jag säga grattis till de som har namnsdag. Så vi kör väl igång helt enkelt här. Nu ska jag bara leta upp vem som har namnsdag då. Vi väntar några sekunder, ska vi se. Nu fick jag fram det och det är en som är namnsdag idag. Och idag är det faktiskt söndagen den 13 augusti 2023 och vi är i vecka 32. Ny vecka imorgon helt enkelt. Så den som är namnsdag är en som heter Kai. Grattis Kai på din namnsdag, jag hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner som heter Kai så var ni jättegärna på vägen hälsa till den personen då helt enkelt. Men det där var all familjevideo, glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så ses vi i nästa video och glöm inte bort att kärlek vinner över allt. Hej då!